Ni är gäng tjejer som brukar festa ihop. Berätta om det bästa och det värsta du har gjort. Det bästa är väl... Vad är det värsta? Okej, hörni. Queens. Vi har ju snott flera hundratusen kronor. Nej, du fattar inte. Allt är kaos. Ja, det är klart vi löser det tillsammans. Det är bara fyra. Gillar ni champagne? Vad är det för fråga? Jag gillar inte champagne.